Utgång till nummer 10 i Landskrona BoIS, Valentino Lang. Yeah.
general. Thank you.
love it. Man being a pop-down. Yeah.
upp igen. Den här gången var det nummer 3 i Helsingborgs Cornelius som fick den. Yeah, I'm not. I'm not.
Heide. Thank you.
Grilla lá a boca. Aí, tudo acionar. Tem que olhar o estelo, né? Peraí, tudo, não é o que? Não é o que? Yeah.
Jag tror inte det är så att han skickar fram det.
Och så här har vi strax hittat på en liten broderskapsturné inne på den röda mattan. Och ni alla som har blivit engagerade dyker upp. Vi hoppas för det. Så har vi återbyte i Landskrona Boys. Nu tar nummer 9, Jörgen Pedersson Gott, som in nummer 15, Ivo Bekanski. Det är snäll.
söndag klockan är 3 eller 5. Tredje juni, 15.00. Norrköping. Tack så mycket för att du kom med hit. Thank you.
Quisling. Oh!
avbryter häcken. Resultattavlan, match C, 1-0 i högerriktet mot häcken. Yeah.
André. Ett stort tack till Noah, tack Kristoffer Karlsson. Välkommen in nummer 14, Håkan Törnstjärna. Thank you.
Så vi kör sitt tredje bete ut. Går nummer 10, Valentin Ulay, tack för idag. Och in på nummer 5, Linus Olsson. Thank you.
efter resultattavlan. Avgörs i svenska cupen. Norrköping AIK 1-0. Yeah.
Canadian Intercontinental Hockey League, the Silver Dogs.